Pernilla har bott på en relativt liten yta med Erika, mamma Iris och katten Tusse. Och hon har sällan haft gäster hemma. Men när hon nu har tagit över hela huset öppnar sig nya möjligheter för sociala tillställningar. Nu när jag har större rum och jag har en stor trädgård så kan jag ha lite fräscha garden parties. Det ser jag fram emot, för jag har mycket erfarenhet av parties, att vara värdinna för parties. Den här uteplatsen är helt fantastisk, för här kan man verkligen ha fester och ha garden parties. Nu är det smutsigt här, det är ingen som har städat, så att det här ska, bordet ska poleras. Och, alltså nu är det ju fruktansvärt här ute, det är smutsigt och otäckt och det kommer att ta tid och pengar att göra det fint. Så som jag ser det, min vision av det här är ju långt ifrån vad jag ser nu. Isch, isch, isch. Kommer på chinchilla. Klackarna fastnar i det här äländiga, äländiga. Nu känner jag liksom att jag har kommit ett steg närmare det jag tänkte mig när jag först flyttade hit. Det är alltid roligt att inspektera nya saker. Och jag har ju en mycket, mycket stor trädgård nu. Jag måste byta, för jag har högklackade skor på mig, för jag tänkte att jag skulle visa mina ben. Det är omöjligt att gå omkring i djungeln med högklackade skor om man inte vill vricka ihjäl sig och hamna liksom på, och gå på kryckor sen. Det går ju inte. Man vet ju inte om man vågar gå på mig, så om det ramlar framstupa här. Fy, så otäckt det är här. Det kan finnas hål här. Så ni kanske aldrig ser mig mera. Man vet ju aldrig vad nästa steg ska innebära. Det kan ju vara en sån här falllucka som man bara faller ner. Vet du inte? Kärringen, monstret kanske har sett upp någon konstig grej. Åh fy, vad otäckt det är här. Här är det ett stort sabla hål. Dit går inte jag ner i alla fall. Här bor tvättbjörnarna. Jag måste fråga Jairo om han kan hjälpa mig och vad man gör då. Om man ringer någon, det finns någon djurskyddsförening eller någonting sånt som kan ta bort vilda djur. Jag älskar den här chinchillan, men man ska inte skjuta djur. De kan bli fridlysta och de kan bli utrotade. Det är inte bra.